huvudet av och fokusera lite grann på bra sittposition. Och då börjar med en normal sittposition där man hamnar oftast lite när man sätter sig på bänken. Då sjunker man ihop i bröstryggen, man får en lugn kurvatur, man får en ganska belastad nacke, man faller fram med axlarna och den naturliga svanken försvinner. Dessvärre så blir det ju så att man sitter väldigt mycket på det här viset och det ställer till med spänningar i cervixmuskulatur, i ländrygg, i bröstrygg, i axlar. Så det här är ju kanske inte det bästa vi ska försöka hitta lösningen. Nu ska vi titta på en bra position, bra sittposition. Då använder vi ett sittplus som är ett luftkur och som har en dynamisk egenskap. Det kommer att bli muskulaturen, det kommer att ställa ett sakral på den som sitter på kunden, men framförallt plockar ut fram bra kurvatur på ryggen, höften är lite mer öppen och det kommer att bli en bra avlastning på kunden. Så det här skulle jag göra, det här är lite.